Bye bye Djurgården, och Djurgården åker ur i år, sjöng Göteborgsklacken på Stockholms stadion. För blåklädda Djurgården fanns bara ett alternativ i dagens match mot IFK Göteborg. Seger. Alla andra resultat innebar nedflyttning till Superettan. Och som väntat inledde Göteborg bäst. Per Karlsson sköt. I Djurgårdens mål stod Bo Andersen. Kärbel Toma har varit en av Djurgårdens bästa spelare den här säsongen. Här får han bollen. 1-0 till Djurgården i matchens 16:e minut. Målskytt Kärbel Toma. I den första halvlekens slutsekunder är Manuel Tette. 1-0-ledning för Djurgården i halvtid, men Superettan var mycket nära. Och i den andra halvleken kom den ännu närmare. Tette. Skottet i ribban. Och trots att Göteborg spelade andra halvlek med en man mindre sedan Jon Inge Höjland blivit utvisad, skapade laget många målchanser. Jonas Lundén sköt. Och här är Per Karlsson framme igen. Mot slutet av matchen en Djurgårdshörna och ett till synes ofarligt skott från Niklas Rask. Och det är 2-0 till Djurgården, som nu faktiskt har chans att slippa division 1-spel nästa år. Vi har tagit det här lilla halmslott. Det såg ut som att Helsingborg ledde med 2-0. Och då är vi väl kapp målmässigt, då, men inte poängmässigt. Så det lever ännu allsvenskan. Ja, det gör det verkligen nästan ännu mer ovisst nu inför den sista omgången efter de här resultaten.